Välkommen till den här tredje filmen i serien Samhällskunskap som är anpassad för gymnasienivå. Och den här filmen, precis som de två föregående, är anpassad för kurserna 01B och 1A1. Och kommer att handla om hur demokratiska beslut fattas. Vi har tittat på lite om demokratins bakgrund och vi har pratat om demokratisk checklista, det vill säga vad krävs för att ett land eller en stat ska kallas för en demokrati. Och nu har vi kommit till praktiken. Hur går det till? I ett land som Sverige så bor det 10 miljoner människor ungefär, och vi har ju sagt att demokrati handlar om folkstyre, och hur går det till i praktiken när 10 miljoner människor ska vara med och fatta beslut som rör dem själva och sin vardag. Så hur demokratiska beslut fattas är temat för denna presentation. I en demokrati så är det folket som ska avgöra alla viktiga politiska frågor. Och det kan handla om en ny lag till exempel. Och andra viktiga politiska beslut. Så att i idealfallet så är det folket som styr hur en politisk fråga får sitt svar eller vilket beslut det blir. Och redan i den första presentationen såg vi hur man i det antika Grekland räckte upp handen när man skulle fatta de här besluten. Om till exempel nya lagar. Men hur går det då till om man är en så pass stor befolkning som till exempel den svenska? För att tala om det som brukar kallas för världens största demokrati, Indien, med 1,4 miljarder människor som ska fatta politiska beslut. Det funkar ju inte då med handuppräckning på ett torg, utan man får göra på andra sätt. Och man brukar skilja mellan två huvudsakliga typer av demokratiskt beslutsfattande. Och det första är det man brukar kalla för direkt demokrati. Och det kallas direkt demokrati för att folket röstar direkt på en politisk fråga. Det kan vara till exempel en ny lag. Eller det kan vara ett annat politiskt beslut som ska fattas. I de allra flesta fall så finns det ett ja och ett nej. Man kan rösta ja eller man kan rösta nej på en politisk fråga. Och det här brukar då kallas för en folkomröstning, och ibland så använder man beteckningen referendum. Det gör man på engelska till exempel. Vi pratar om folkomröstning i Sverige. Folket röstar om en politisk fråga, till exempel en ny lag. Som vi ska se något senare så är det här ganska ovanligt, för att inte säga väldigt ovanligt i Sverige. Men i kommuner är det relativt vanligt. I samband med riksdagsval så brukar det ofta vara en eller flera kommunala folkomröstningar. Det vill säga att befolkningen i en kommun röstar på en politisk fråga. Kan förekomma även på regionnivå, det vill säga att invånarna i en region röstar i en politisk fråga som rör regionen då. Så att det är alltså folkomröstning eller direkt demokrati. Man röstar direkt på en fråga. Men det här är den ovanliga sorten i Sverige, inte minst. Ett undantag här vid lag är ju faktiskt Schweiz, som har ganska många folkomröstningar. De har ett antal varje år, kanske 10-20 stycken. Men
i de allra, allra flesta länder så är det ovanligt med folkomröstningar. Utan istället så har man det man brukar kalla då för indirekt demokrati. Det vill säga att man röstar inte direkt utan indirekt på en politisk fråga. Det här kallas också för representativ demokrati, det vill säga att vi röstar på representanter. Någon som står för våra åsikter. Och det här är ju då politiker vi röstar på. I till exempel riksdagsval eller kommunalval. Men det kan också vara regionval och EU-parlamentsval. Så det är politiker som bedriver kampanjer, rösta på mig, och sen väljer folket de politiker som mest liknar de åsikter man själv har. Så folket röstar på representanter, alltså politiker, och sen röstar de på en politisk fråga. I till exempel riksdagen. Så att det blir en ny lag som vi ska se i en presentation senare. Så att på så sätt så blir det en indirekt åsikt från folket. I en valkampanj så har politikerna bedrivit en valrörelse där man har sagt att om vi vinner så, eller om jag vinner, så vill jag jobba med den här nya lagen. Tycker då folket eller medborgare att ja, men det här låter väldigt bra. Då röstar man på den politikern och sen röstar den politikern i riksdagen på den lagförändringen eller den nya lagen. Och det här är det absolut vanligaste som vi ska se sen när vi kommer till riksdag och riksdagsbeslut, så är det otroligt många sådana här förslag varje år. Uppåt 4000 varje år. Nya lagförslag eller förändringar i befintliga lagar. För att avsluta så har vi en kort genomgång här utav de nationella folkomröstningar vi har haft i Sverige de senaste 100 åren. Och det är inte fler än 6 stycken folkomröstningar. Den senaste var 2003. När det här spelas in så är det alltså då 20 år sedan. Det är ganska lång tid. Då röstade man i Sverige om EMU, alltså om vi ska införa euro som valuta. Och det blev ju ett nej. Vi har fortfarande kronor som valuta. Det var en ganska tydligt nej. Nästan 56% röstade nej och bara 42% röstade ja. 2,1% röstade blankt. Knappt 10 år tidigare, oj förlåt, så röstade man om vi skulle gå med i EU. Och vi är med i EU. 52% röstade för att vi skulle gå med i EU. 47% röstade nej. Så får vi gå tillbaka 14 år till 1980. Då röstade Sverige om vi skulle behålla kärnkraften, alltså atomkraften, om man ska producera elektricitet med hjälp av kärnkraftverk. Och då hade vi faktiskt 3 olika alternativ att välja mellan. Det som kallas för linje 1, linje 2 och linje 3. Lite typiskt Sverige att vi har ett ja till kärnkraft, nej till kärnkraft och ett nja till kärnkraft. Och det var alltså nja som vann. Med knapp marginal till nej till kärnkraft. Och vad betyder då nja-omröstningen? Jo, det betyder att
Folket röstade om att vi skulle avveckla, alltså stoppa kärnkraftverken, men under en längre tid. Linje 3 ville att man skulle stoppa så snart som möjligt. Men att linje 2 tyckte att vi skulle behålla de kärnkraftverk vi hade, fortsätta att köra dem till de tog slut och inte bygga nya. Och idag, 2023, så är ju fortfarande den här omröstningen aktuell. Vi diskuterar igen om vi ska bygga nya kärnkraftverk, alltså gå emot omröstningen 1980. Men det har vi alltså inte gjort, utan vi har stängt kärnkraftverk sedan 1980. Men vi har fortfarande kärnkraft mer än 40 år senare, nästan 45 år senare. 1957 var det en relativt misslyckad folkomröstning om tjänstepension, pension, alltså vad ska hända med våra pengar när vi blir gamla och inte kan jobba längre, ledde ingenstans. 1955 var det en intressant folkomröstning. Nu är vi ju alltså då nästan 70 år tillbaka i tiden. Då röstade folket om vi skulle gå ifrån vänstertrafik till högertrafik. Vänstertrafik, det vill säga man kör på vänster sida om vägen, det gör man fortfarande i Storbritannien till exempel, andra länder, men inte speciellt många. Och så såg det ut redan 1955. De allra flesta länderna hade högertrafik, men Sverige hade vänstertrafik, det vill säga vi körde på vänster sida om vägen. Efter andra världskriget så tog den svenska ekonomin fart. Fler och fler fick möjlighet att skaffa bil och man fick dessutom betald semester. Fler och fler veckor och fler åkte alltså utomlands på semester, körde bil runt om i Europa. Och då tyckte politikerna att vi bör anpassa oss till resten av Europa. Dessutom körde ju alla lastbilar på fel sida vägen. Man var tvungen att byta sida när man passerade norska gränsen, danska gränsen, finska gränsen och så vidare. Och import och export på vägarna blev mer och mer vanlig. Så man genomförde en folkomröstning från vänster till höger. Och nästan 83% röstade nej. Vi vill fortsätta att köra på vänster sida. Det hade man alltid gjort och de flesta tyckte att det var bra som det var. Bara 15% tyckte att det här var okej att byta sida. Men 1967, 3 september 1967, så bytte vi ändå sida ifrån vänster till höger. Och den här bilden är från Kungsgatan i Stockholm klockan 4 på morgonen om jag minns rätt. Det var då man skiftade för att då räknade man med att det skulle vara minst trafik. Så man gick alltså emot folkomröstningen bara 12 år tidigare. Och det kan man göra i Sverige. Folkomröstningar i Sverige är rådgivande. Det vill säga politikerna frågar folket vad tycker ni, men man kan bestämma själv. Så vi har en väldigt stark representativ demokrati i Sverige. Och då slutligen 1922, 101 år sedan i år, 2023, så röstade man i Sverige om vi skulle förbjuda rusdrycker, det vill säga alkoholdrycker, alkoholhaltiga drycker. Och som ni ser så blev det en knapp majoritet för att behålla spriten. Men det var alltså bara för 2% emellan, 51 mot 49%. Och det här var en tid när alkoholen var ett stort problem i samhället. Egentligen större än vad det är idag. Och i andra länder, till exempel USA, hade man då genomfört ett rusdrycksförbud.
Men det blev ett nej. Vi behöll spriten, men man började då införa så småningom systembolag och så vidare. Så att den alkoholpolitiken vi har idag. Så, det var hur man fattar politiska beslut i Sverige. Nästa presentation kommer att handla mera specifikt om hur valen går till i Sverige och tankarna bakom val i Sverige. Men härmed tackar jag för denna presentation.